tänkte från början. Så bredvid mig här står då Anders Aronsson, som ju är barnanestesiolog och också då traumaöverläkare, och ska följaktligen prata om ett tema som berör båda dessa saker, nämligen barntrauma. Jag ska som sagt prata om barntrauma, och detta är ju ett område som inbegriper många saker. Jag ska försöka benämna och prata lite kring både skador, hur man tittar på status hos patienten, och lite grann kring de åtgärder som man gör med dessa patienter. Det är ungefär 300 000 fall per år i Sverige som inkommer till akuterna när barn har råkat ut för trauma i något fall. Och av dessa så är det ungefär 100 stycken som går och avlider på akuten, eller redan innan de har kommit in till akuten. Så ungefär 100 dödsfall i traumarelaterade olyckor i Sverige. Ser vi på ett större perspektiv så minskar andelen av de allvarliga skadorna sakta men säkert. Men totalen av besöken fortsätter att vara detsamma. Vad är det då för olycksfall och trauma som barnen råkar ut för i detta läge? Småbarnen har vi oftast fall. Men vi har även någon kombination med skållning, hett vatten de får över sig eller andra saker som de drar ner över sig. Drunkning räknas in bland olycksfallen och är också en av de aspekter vi har att möta när barn kommer in som trauma på akutintagningen. Sen kommer det även det här med att få främmande kroppar i luftvägarna, förgiftningar och andra intoxikationer. Kommer upp i skolåldern så framträder ett helt annat panorama. Då är det framförallt fall i samband med att man själv klättrar. Och den stora gruppen är ju då trafikolyckorna. Vad är det då som är de dödliga olyckorna? Ja, huvudsakligen så är det trafikolyckorna som orsakar dödsfallen. Över hälften, nästan 50% av alla dödliga utfall är trafikolyckor. Nästa stora andel, det är olyckor i hemmet, och då kan det vara brand i hemmet, men fall i hemmiljön och även kvävning och främmande kroppar kan vara ett inslag i denna när man tittar på det ur statistikens synvinkel. Den sista av de större faktorerna är drunkning som står för ungefär 10% av dödsfallen. Sen är de sista 10% är utdelade på ett flertal andra områden. Barn och trauma. Ja, trauma hos barn är fortfarande den största enskilda faktorn för död i åldern mellan 1 och 14 år. Är det något som är viktigt att tänka på då? Ja, handläggningen skiljer sig egentligen inte åt i systematik jämfört med den vuxna patienten som kommer in på akutmottagning som ett trauma. Utan handläggningen ska och bör ske ungefär på ett likartat sätt. Men det som komplicerar det hela och gör att det kan vara en stressande upplevelse är att utrustning som finns tillgänglig kan vara gränssättande för vad man kan åstadkomma. Och barnets storlek i sig själv kan också medföra svårigheter vad det gäller infarter, hanterande av luftväg, men även att kunna transportera barnet på ett adekvat sätt. Så utrustning och barnets egen storlek är oftast det som gränssätter vilka åtgärder man kan genomföra på ett likartat sätt med den, jämfört med den vuxna patienten. Ska vi tänka lite grann på vad det är som specifikt för barn, så är det ett par faktorer jag vill redan här tidigt i förloppet lyfta fram. Och det är ju den mängd energi som ett trauma innebär som träffar patienten. Den kommer att sprida sig i barnet med tanke på dess fördelning av vikt och fett. Förhållande och storlek, hur de förhållandena är, så medför det att energin, den kinetiska energin från ett trauma kommer att sprida sig i kroppen på ett helt annat sätt. Detta gör att man ska ha en högre observans för dolda skador på dessa patienter. En annan sak som oftast lyfts fram som komplicerande i samband med att barn kommer in som traumafall på akutmottagningen är att luftvägen kan vara svår. Här vill jag bara lyfta fram en faktor, det är att det sällan är så att barnets luftväg är svår. Utan oftast handlar det snarare om att man är ovan att hantera den, och därför så blir det en ovan situation och därför kommer den att bli komplicerad. Men den är egentligen inte sällan i att definiera som en svår luftväg, men för många är den ovan att hantera. Tungan. Också en aspekt som vi bör lyfta fram, att den lätt kan obstruera luftvägen
och att man tidigt kan behöva hjälpa till med att skapa fria luftvägar hos barnet. Som tidigare talare pratade om var ju spinalskador, och på barnet är det ännu mer framträdande att huvudet är tungt och stort. Det kommer göra att man har en stor kinetisk energi där i samband med snabba accelerationer och deaccelerationer. Och små barn som faller, faller oftast med huvudet först, vilket ger att man kan få skalltrauma i ett större andel av fallen. Och även på de små barnen, framförallt då pratar vi under ett år, så har vi fortfarande en öppen fontanell. Och denna kan på olika sätt dölja en stor blödning. En av de saker som jag senare kommer att nämna, där vi har de dolda skadorna som inte direkt visar sig. Utan en stor blödning döljer sig där. Övriga saker som man kan lyfta fram på barnets panorama är de dolda skadorna mot kotpelaren. Vi har en rörlig kotpelare som inte är riktigt lika lätt att undersöka. Och ibland kan röntgenundersökningarna inte visa de skadorna som faktiskt barnet har, utan de missas på bild- och funktionsdiagnostiken. De hittas numera dock ofta senare i förloppet. Då fortsätter jag. En av de saker man bör lyfta fram är ju att röntgenbild- och funktionsdiagnostiken inte alltid visar det entydiga svaret, utan barnets kotpelare kan i vissa fall ha skador som inte syns initialt. Förr pratade man om att de här var dolda, men vi hittar en större andel av dem nu i samband med magnetkameraundersökningar. En annan neurologisk påverkan som kan ses på barn, framförallt efter att de har varit med i trafikolyckor och varit bältade eller på annat sätt varit fastspända, är skador mot övergående skador och symptom från brachialplexus. Benet och tillväxtzonerna i skelettet är annars en del som kan lyftas fram, där det kan komma upp senkomplikationer. Vi har också, med tanke på barnets huvud och rörligheten i kotpelaren, en ökad andel skador över C4. Och sen en stor grupp som man pratar mycket om, och det är lever- och mjältskadorna. Lever- och mjält är mer oskyddade, men även njuren är mer oskyddad, som har ett mindre muskelskydd runt omkring sig på ryggen. Utan att här har vi då en större risk för skador. Tittar vi nu då de utmaningarna vi ställs för när vi tar hand om barnet, så är det ju det som man alltid räknar med, är ju barnets ovilja att bli undersökt och hur man ska hantera detta. Här kan ju en kunskap om barnets utvecklingsnivå vara ett sätt att känna sig större, få en bättre trygghet bland personalen. Men även det här försöket att lugna barnet kan öka stressnivån hos personalen runt omkring som ska försöka ta hand om barnet. Det finns också alltid en inneboende stressnivå hos personal som tar hand om barn vid akuta trauman. Och den är svår att hantera, utan de sätt man kan ta hand om detta är att öva och förbereda sig i god tid och prata igenom hur man ska hantera barnet. En stressnivå som ökas gör att det ökar stressnivån hos barn är att ibland finns ju inte vårdnadshavaren med initialt vid traumaomhändertagandet. Och detta kan vara oerhört stressande för barnet som då inte kan ha någon som de får kontakt med. Även när barnets vårdnadshavare är med, så placerar vi dem oftast i ett traumarum på ett sådant sätt att de inte kan se sin vårdnadshavare. Och de ljud eller den kontakt som föräldrarna i detta läget försöker ha med sitt barn drängs i en för barnet obehagligt hög ljudnivå. Och det kan bli ett traumatiskt omhändertagande som sätter spår längre fram. Kommer till det mot slutet av föreläsningen och se vad det ger för effekter på barn som har varit med om ett trauma. Och sen vill jag redan här tidigt nämna en sak, och det är ju att som vi alltid ska ha med oss i bakgrunden när vi tittar på barntraumafall, att alla fallen är inte accidentella, utan en del av dessa kan vara tillfogade av personer som finns i barnets närmiljö. Hur ska man se det då när man tar hand om barnet? Detta är ett område som huvudsakligen studerats i USA, där man tittar på hur det initiala omhändertagandet på traumarummet går till. Tittar man i USA,
så ser man att på de allra flesta sjukhus så är det vuxen eller traumakirurger som sköter det och leder det första omhändertagandet och resusciteringen av patienten. Därefter lämnar man över patienten till barnkirurgiska eller behåller den inom sin egen organisation. På olika barnsjukhus så kan ibland uppgiften ligga mer hos akutläkare med barnprofil som tar hand om den initiala resusciteringen. Man ser inga stora skillnader varken i mortalitet eller morbiditet korrelerat till vem som faktiskt sköter den första resusciteringen av barnet. Man kan däremot senare i förloppet på de komplicerade fallen se att resultaten blir bättre om patienten efter den initiala resusciteringen överflyttas till ett barncentra där man kan fortsätta sköta barnet. Och detta är i de fallen med komplicerade skador. Ser man några andra skillnader mellan de patienter som hanteras inom vuxen eller trauma kirurgin alternativt barnkirurgin, det är ju i så fall att tiden till att gå till operativ åtgärd är mindre om patienten ligger på en allmän kirurgisk avdelning. Man går alltså snabbare in och opererar både mjält- och leverskador och njurskador. Medan om patienten vårdas inom barnkirurgin så har man en längre expektans och väntar längre. Men har också därmed längre intensivvårdsövervakning av patienten. Jag vill sedan lyfta fram lite av skadorna i thorax på barn. För detta är ett område som vi ser i ett fåtal fall. 4-6% av alla barntraumafallen har thoraxskador. Det man ska veta är att de sällan är isolerade. Men det är den gruppen av skador som har den högsta risken för död för patienten. Upp till 20 gånger storlek ökar risken för död för dessa patienter. Och vi ser en mortalitet på ungefär 10% i alla dessa fallen. Det man ska veta är att de här thoraxskadorna oftast i upp till 1/3 av fallen även har en skallskada. Och kombinationen skallskada och thoraxskada ger den som ger den absolut högsta risken för död hos barn. Och oftast är detta ju trubbigt våld. För det penetrerande våldet mot thorax det ser vi framförallt när barnen kommer upp i tonårsåldern, inte före det. Fram till dess oftast trubbigt våld. Vad är det som speciellt då med thoraxskadorna av barn? Ja, det vi ser är lungkontusioner. Och de visar sig inte alltid direkt på barn. En röntgenbild tidigt i förloppet kommer inte alltid att visa en lungkontusion. Utan den kommer att sakta framträda därefter. Men barnet är beroende av att ha sin höga compliance i thoraxväggen. Vilket gör att tilltagande vävnad som är utsatt för lungkontusion kommer att påverka barnet kraftigt. 30% av lungvävnad som har drabbats av en kontusion är nästan alltid liktydigt med att patienten kommer att hamna i respirator i förloppet. Man ser sällan några långtidssekvelor på lungkontusionen utan barnen repar sig väl efterhand som skadan lägger sig. Hjärttamponad, annars en skada som kan dyka upp på barnet. Och den kan vara svår att upptäcka. Den kanske inte är lika snabb som på den vuxna traumapatienten. Den kan utvecklas lite långsammare. Och det man ska betänka är att även luft kan faktiskt tamponera utifrån trakeaskador eller esofagusskador. Så kan man få en tamponerande luftficka runt hjärtat också. Hjärtkontusioner, också något som mot det trubbiga våldet mot barnets bröstkorg. Som kan ge arytmier, hypotension och smärta. Ibland är denna smärtan då oproportionellt stor jämfört med de skador som barnet har utsatts för. Om man på något sätt vill kunna säkerställa att man inte har en allvarlig hjärtkontusion så ter det sig som ett EKG-kontroll 4 timmar efteråt är en god markör för att hjärtkontusionen inte ger några långtidseffekter. Pratar vi om de icke-dödliga aortaskadorna så ser vi i många fall att detta går att kontrollera med blodtryckskontroll. Och att man planerar och semiakut opererar patienten. Inte urakut utan stabiliserar patienten och därefter går till en semiakut operation. En mycket sällsynt skada men som kan inträffa på barn är att man får diafragmaruptur i samband med det trubbiga våldet. Och den drabbar framförallt den vänstra sidan i thorax och kan ju
bara en riskprocedur när man misstänker detta och man måste söva barnet, så kan man åsamka patienten en tamponadbild i samband med sövningsögonblicket då man ventilerar ner på tok för mycket luft i ventrikeln. Så det är viktigt att om man misstänker detta att se till att man har en bra evakuering från ventrikeln vid detta läget. I samband med att prata om thoraxskador så vill jag ändå lyfta fram det här med traumatiskt hjärtstopp hos barn. Det är ofta trubbigt våld som drabbar barn och om det inte är det så är oftast hjärtstoppet utlöst hypoxisk. Och det har generellt sett en mycket dålig prognos för patienten. Ser vi på denna bilden så visar den hur resultaten går för barn med traumatiskt hjärtstopp. Och som ni ser så finns brytpunkten ungefär mellan 10 och 15 minuter. Så har man haft HLR som pågått i upp till 15 minuter prehospitalt på ett barn med hjärtstopp så har man en nästan noll överlevande patienter med god neurologisk outcome. Utan man måste ha fått ROSC tidigare än 15 minuter. Annars så är det inte mycket prognos som talar för att man kommer få en bra neurologisk outcome. Detta är ju en sällan händelse och erfarenhetsbrist för alla. Det är ingen som hanterar många traumatiska hjärtstopp på barn. Tittar man på en sån stad som vissa av de största städerna i England, som till exempel Edinburgh, så på en flera års period så ligger de på ett fåtal traumatiska hjärtstopp på barn. Det man ska hantera här är ju luftvägen precis som vanligt, skaffa infarter och sen får man ta ställning till hur, om man kan behöva göra någon resuscitatorakotomi. Men resultaten är dåliga generellt sett. Men det man har sett är att det är ingen skillnad på outcome oberoende av vilket sjukhus man kommer in, om det är ett barncentra eller ett akutsjukhus i övrigt, när man tar hand om barn med traumatiskt hjärtstopp. Man får samma resultat på båda ställena i samband med detta. Tittar vi på koagulation, som är en annan faktor som man ofta funderar på kring i samband med barntrauma, så är det att man i huvudsak extrapolerar all kunskap kring hur man ska behandla detta i traumasituationen från hur man behandlar vuxna. Det finns ingen stark evidens bland de studier som har genomförts på hur man ska ge en resuscitering med blodprodukter. Utan huvudsakligen så extrapolerar vi från vuxna och ger en balanserad resuscitering med blod, plasma och trombocyter. Det man märker är att på de allra flesta ställen så är det svårt att få till denna balanserade resuscitering då man oftast initialt har brist på plasma att ge barnet. Ofta så transfunderar man mycket blod initialt och det tar tid innan man kan kompensera plasman, utan den får man ge senare. Plasman kommer då oftast att ge en hög volymbelastning till barnet. Och på vissa ställen har man istället då valt att använda kryoprecipitat, vilket innehåller faktor 8 och faktor 13 i större andel och ger en mindre volymbelastning. Det har vi inte tillgång till här, utan vi använder plasma så fort det kommer och blir tillgängligt. Koagulationen hjälper man annars till med att koppla in tranexamsyra. Även detta extrapolerat från vuxen. Men hittills har man inte sett några tecken på komplikationer i användandet inom barn och trauma, utan man startar med den behandlingen direkt med bolusdos och därefter så fortsätter man med en infusion av tranexamsyra. Och som sagt, inga komplikationer är ännu rapporterade inom barn och trauma på denna behandling. Sen är det ju viktigt att i ett tidigt förlopp starta och aktivera om man har ett transfusionsprotokoll. Rimligen så bör man kanske försöka skaffa ett protokoll som är mindre komplicerat och lättare överskådligt och som är möjligt att aktivera för personalen på akuten tidigt i skeendet och inte göra det allt för komplicerat att försöka trycka in för mycket information i detta. Utan ett enkelt och tydligt massivt transfusionsprotokoll som tydligt går att aktivera av personalen tidigt i förloppet. Man ska sedan inte glömma bort att om barn kommer upp till operation för en tidig operation så fungerar det bra att använda blodtvätt på barn. Tyvärr är det så att på de allra flesta operationsavdelningar så har man lite tillgång till barnklockor att sätta in i blodtvätten, varför det blir svårt att få till en effektiv blodtvättning under proceduren. Tittar vi på vad som är en stor blödning på barn så är det ju, handlar det ju här om att
se vilken blodvolym man har hos barnet. På det prematura barnet så pratar vi 100 ml per kilo. Nyfödda 90 och därefter när vi går ner till barnet så kommer vi ner till 70-80 ml per kilo. Det gör att den massiva transfusionen på barn blir, eller den stora blödningen blir när man blöt ut ungefär en blodvolym på 24 timmar. Men halva blodvolymen på 2-3 timmar är också att betrakta som en massiv, en stor blödning. Och här är det ju viktigt att tänka på att när patienterna blöder på detta sidan och barn blöder på detta sättet så maskerar de sin hypovolemi långt i förloppet med en uttalad tachykardi. När man väl får en upptäckbar hypotension hos barnen så är man oftast redan i fallet med den dekompenserade chocken. Och man ligger redan efter. Så att det gäller att ha en hög beredskap för att tidigt i förloppet gå in och kompensera en förmodad blödning. Och att tänka på att blödningarna kan dölja sig i huvud, bäcken, men även runt de långa rörbenen och i thorax. Hur ska vi göra för att det ska bli bra när vi tar hand om barnen på akutmottagningen? Ja, det är viktigt att tänka på att när man i USA tittar på detta så är det lätt att på barn missa skador. Upp till 20% av alla fall på akuten när barn kom in för trauma hade missade skador som upptäcktes senare i förloppet. Detta är ju oftast beroende på att det är svårt att kommunicera med patienten och därför är det svårt att upptäcka skadorna. Och man har en stressad grupp människor som bedömer patienten och därför så kan man ibland hoppa över vissa undersökningar i samband med att man tar hand om patienten. Och sen är det en stor andel personal som är runt omkring patienten. På ett level 1 trauma kan man säga att tittar man på antalet individer i deras roller så kan över 30 människor vara involverade i ett barntrauma. Och det gör att man lätt missar kunskapsöverföringen. För oftast är ljudnivån hög och det är trångt runt den lilla patienten. Och därför är det viktigt att säkerställa kunskapsförmedling vidare i kedjan. Så man vet vad som är undersökt och vad som inte är undersökt. Och vad man fann med de olika undersökningarna. Mottagandet på akutmottagningen är också stressande för patienten. Tittar man på barn i åldern 7-17 år, vilken är en grupp som är lättast att studera för detta, så ser man att patienter som kommer in med ett milt till ett medelsvårt trauma, alltså inte de svåra trauman med de största och mest utbredda skadorna, utan de med milt och medelsvårt trauma, så uppvisar nästan 70% av barn i denna åldern posttraumatisk stresssyndrom efter sitt omhändertagande. Tittar man 1,5 år senare så har fortfarande 40% av dessa barnen fortfarande symptom av en mild posttraumatisk stresssyndrom. Så att omhändertagandet är en viktig punkt att arbeta med för den ger senare effekter för många av barnen. Hur ska man göra för att optimera mottagandet i detta fall? Ja. Förberedelser, att samla personalen, utrustningskontroll initialt. Men även tidigt i förloppet fundera över var man ska placera vårdgivaren när den kommer och ansluter för att den på olika sätt ska kunna hjälpa till att lugna patienten och vara närvarande runt patienten tidigt i förloppet. Och inte glömma bort att den behöver synas för barnet på något sätt eller finnas så pass tillgänglig. Ljudnivåer och ljus runt omkring inte döljer dess närvaro. Man kan behöva begränsa personalen framme och runt patienten för att också se till att säkerställa kunskapsutbytet som pågår i samband med traumaomhändertagandet. Och att tidigt ha fördelat arbetsuppgifter och i många fall tänkt över vem som är bäst lämpad att göra vissa arbetsuppgifter. Vem ska skaffa infarter och hur ska man hantera detta? Det är också redan här vill jag lyfta fram att risken för hypotermi är lika stor alltid när vi hanterar barn och den är ännu större när man tar hand om ett stort utrymme med stor omsättning på luften inne och mycket personal runt omkring. Så risk för hypotermi ser vi hela tiden. När vi då tittar på luftvägarna, ja, så kan man, som jag sa redan tidigare, konstatera att det kan vara utmanande på grund av att man har lite exponering. Men det är viktigt att därför tidigt fundera på vem som gör vad. Vem assisterar, vem har vilken roll och vem gör vad i samband med detta. Tänk på positioneringen. Man kan förbättra en ovan luftväg snabbt på ett barn genom att lägga någonting under skuldrorna.
att en assistent till exempel öppnar upp munnen genom att få ett tydligt kinddrag, öppnar man insynen med mer än 25% för många. Och att tänka tidigt på att luftvägen är känslig för utifrånkommande tryck, hematom eller ett subkutant emfysem som sprider sig upp över kroppen. Det är också så att tryck mot luftvägen i samband med intubationen på barn kan göra att den redan utmanande luftvägen kan vara ännu svårare. Tänk också på att barnets höga andningsfrekvens medverkar till att ge ett ökat luftvägsmotstånd på grund av att man skapar sig turbulenta luftströmmar. Så ett lugnt barn ger laminära luftströmmar, vilket gör att luftvägsmotståndet minskar för barnet. Det kan vara ett bra behov att se till att ha en checklista som stöd vid detta tillfälle. Och där är det som sagt återigen oerhört viktigt att man tidigt verbaliserar vem som gör vad och att berätta planen högt och tydligt och fördela rollerna. Och att tänka på att i samband med att man genomför den här proceduren att ljudnivån hålls på en bra nivå. Tittar vi på, sen på andningen, så glöm inte bort att patienten har en hög compliance med mycket lätt att fördela energin. Och det är inte nödvändigt att man alltid ser frakturer på revbenen. Ljud förmedlas lätt på det lilla barnet och därför är inte auskultation ett sätt att utesluta pneumotorax och hemotorax, utan man behöver få röntgenundersökning för att kunna detta. De är känsliga för lungkontusioner och de behöver sin syrgas och där på grund av sin höga metabolism. De har också ett litet FRC vilket gör en minskad vinst av att preoxygenera dem och kommer att behöva ventileras i samband med att man intuberar dem eller skaffar en annan typ av luftväg. De har också en hög riskfaktor läktasutveckling, åtminstone upp till 6-årsåldern. Och sen vill jag lyfta fram en faktor på det barnet som kommer in med ett allvarligt trauma. Att höga intratorakala tryck förmedlats lätt. Så har man en hypovolem patient och ger kraftig ventilation till ett barn, så är det så att preload för hjärtat kan minska kraftigt. Och i samband med ventilationen så får man kraftiga hemodynamiska effekter. Så försiktig ventilation i detta läget på patienten. Cirkulationsmässigt, bedömningen där, tänk på hjärtfrekvensen är svårvärderad. Ju lugnare man får patienten, desto lättare är det att bedöma hjärtfrekvensen. Blodtrycket kommer alltid vara svårvärderat och syns oftast bara när man redan är inne i en chocksituation. Så starta resuscitationen tidigt och utgå från andra variabler än blodtrycket. Kapillär återfyllnad kan vara ett sätt, men tänk då på att i många fall är det oerhört svårt att få en överensstämmelse mellan vad olika observatörer ser på en kapillär återfyllnad. Här har vi en bild där man tittar på över 30 patienter och variationen mellan 9 sekunder till en halv sekund på vissa patienter från olika observatörer när man jämförde detta. Så. Tänk alltid på barn att se till att ha olika vägar framåt och olika möjligheter till beslut. Det är viktigt att ha olika planer som man kan byta tidigt mellan dem. Kan vi hjälpa till med telemedicin från barnmedicinska centra? Det är möjligt i framtiden. I nuläget är det oerhört svårt och det finns begränsningar på hur vi ska göra detta. Tittar man i andra länder så har det hittills bara visat att man ökar mängden överflyttningar. Men då är detta i länder där man har en ekonomiskt incitament för att överflytta patienter. Jag vill avsluta med att ta 10 punkter som snabbt är viktiga att komma ihåg. Tänk på ABCD-systematiken. Be om stöd och hjälp tidigt. Oxygenera patienten, respektera takykardi och misstänk alltid dolda blödningar. Transfundera tidigt patienten, glöm inte att ge kalk i samband med detta. Undvik hypotermi, smärtlindra patienten, ha vårdnadsgivarna nära och glöm inte bort att alltid misstänka att det inte är accidentellt skadat. Tack så mycket.